42, berekt naar lengte en op diagonalen, zal we meter daar. Zo diagonalen op heetel 2 elika med, 80 op heetel 2 adara med, 150 op heetel 2. Also C op heetel 2 elika med, A op heetel 2 adara med, B op heetel 2. Oké, om det här är A, om det här är B. Det är upp till er. Ni kan vara tvärt om också. Så har vi, om ni kan göra direkt den här nu då, om ni ruten ur till båda. Så har vi D är lika med 80 i kvadrat, och därmed 150 i kvadrat, ruten ur av den. Sen tar ni fram min räknare. Så här har vi, så shift, x upp till 2 så får ni den. För att gruppera den är det parentes är viktigt. 80 i kvadrat. Adderar med 150 i kvadrat. Då är det 170. 170 menar det. Meter. Vill ni inte göra på det här sättet så ni måste göra om allting. D upp till 2 är lika med 80 upp till 2. Adderar med 150 upp till 2. Så blir det 64, 100 och därmed 225 med 2 nollor och så. Sen 225, 22500 och därmed 6400 så det är 289. Det är D upp till 2. Tar ni ruten ur av den, tar ni ruten ur av den. Så D är lika med 170. 289 är 17. Så det är därför 170.